Jag cyklar hit. På den där? Nej, jag bara skojar. Här är två exempel på riktigt gamla cyklar. Man kallas för löphjulingar. Och det berodde på att man liksom sprang sig fram. Man satt som på en planka mellan två hjul och sprang sig fram med benen i marken. Nästa steg efter löphjulingarna var att sätta pedaler på framhjulen. Då började mer likna en cykel, eller hur? Men det har fortfarande varit trähjul med en slitbana av järn, fast inga gummihjulen, så det är skakande och hemskt, och de här modellerna kallas för benskakare. Men fortfarande var det också så att man trampade ett varv och så rullade cykeln ett varv. Hjulet åkte ett varv för varje trampat varv och då går det inte särskilt fort. Så nästa steg var att sätta ihop två olika uppfinningar. Kugghjulet och kedja. Ett stort kugghjul i fram och ett litet i bak gör så att man kommer mycket längre för varje trampat varv och då går det fortare. Men det blir också trögare att trampa. Så om man är i en uppförsbacke eller om man till exempel precis ska starta, då är det bra att ha en växel där kugghjulen är ganska lika varandra. Och det är så cykelväxlar fungerar. Man låter kedjan hoppa mellan olika stora kugghjul. Så om man är i en uppförsbacke eller precis har startat, då vill man ha en växel där kugghjulen är ganska lika i storlek. Eller också skaffar man en elmotor. Eller tar bussen.